Vi fortsätter den andra delen med att prata lite grann om vanliga skydd. Vanliga problem som man har där hemma är naturligtvis orsakade av datorvirus. Datorvirus är alltjämt ett av de större problemen för klientdatorer av idag. En del av dessa virus är dessutom inriktade just på servertjänster och datorvirus klassas definitivt in till en av dem som man försöker att hålla sig ovän med. Brandväggar är också en vanlig typ av skydd idag. Brandväggar skyddar en hel del emot olika former av attacker, men alla portar som är öppna i brandväggen är öppna för attackerare. Det är därför det är viktigt att ha så få portar öppna som möjligt på en brandvägg. Man ska verkligen tänka till när man skriver brandväggsregler och bara öppna upp för det som absolut är nödvändigt. Det som man kan se som ett generellt drag på allt vad säkerhetsarbete idag heter är att man försöker alltid bota symptomen istället för att ta reda på anledningarna till vad problemet egentligen är. Om vi tittar på virus till exempel, vad är det som gör att virus finns? Ja, alla virus försöker att utnyttja på något sätt någon sårbarhet i operativsystemet. Det finns operativsystem som är gjorda på ett sådant sätt att det blir tämligen enkelt att utnyttja det. Det första exemplet jag kommer på är naturligtvis Microsofts Windows. Nu ska det inte sägas att Windows är det osäkraste operativsystemet på marknaden. När man säger en sån sak så bör man även beakta att Microsoft Windows är ett operativsystem som används på cirka 90-92% av jordens datorer. Om man som hacker vill skriva ett virus, det finner sig tämligen logiskt att just välja Microsoft Windows som måloperativsystem. Om vi väljer något annat operativsystem att göra vårt virus för, låt oss säga att vi istället väljer att skriva ett virus för operativsystemet Plan 9. Det kommer naturligtvis att medföra att kanske 100 datorer på jorden kan bli drabbade av det, därför att det inte finns så hemskt många mer som använder sig av Plan 9 än så. Om vi å andra sidan skriver ett virus som fungerar bara för Microsoft Windows så kommer vi troligen att få en potentiell bas på många, många, många miljoner datorer. Detta är en av anledningarna till varför Microsoft Windows är så pass utsatt av virus som det faktiskt är. Min gissning är att den dagen macOS och Linux blir mer populära kommer det troligen att dyka upp virus även för dessa plattformar. Det virus däremot som kan spridas till exempel till en Macintosh eller Linux-dator kan inte göra riktigt lika mycket fula saker som den skulle kunnat på en Windows-baserad dator. Detta på grund av att macOS X och Linux är utvecklade ur ett annat fokus. Man har haft visst mått av säkerhet i baktanke från designdag 1 när man gjorde dessa operativsystem. Det är dessutom helt möjligt att göra ett operativsystem som aldrig kan orsaka någon skada. Det är möjligt att utveckla operativsystem som är så pass bra skrivna att ett virusprogram eller någon attack helt enkelt inte kan lyckas. Varför är då inte alla operativsystem av den här kategorin? Varför är då ett operativsystem inte sådant att fulheter inte kan inträffa? Svaret på den är väldigt, väldigt enkel. Det skulle kosta alldeles för mycket. Ett operativsystem som skulle fungera ungefär på samma sätt som Windows XP eller Windows 7 gör,
Om ett sådant operativsystem skulle skapas och vara fullständigt säkert skulle detta medföra att det antagligen inte hade släppts på marknaden förrän om 300 år och det hade troligen kostat så ofantliga summor pengar att ingen hade köpt det. Om vi jämför med en bil, att köpa en bil som aldrig rostar till exempel, det är ju fullt möjligt. Det enda man behöver göra är att byta ut alla detaljer på bilen som kan tänkas rosta. Byta ut dem till någon form av titaniumlegering så har man helt plötsligt en bil som aldrig rostar. Det kommer troligtvis att kosta otroliga summor pengar att köpa, men den kommer å andra sidan aldrig att rosta. Det är högst osannolikt att man skulle få sålt många utav den modellen bilar. Jag tänkte nu att vi skulle ta och gå igenom en del säkerhetsprinciper. De här säkerhetsprinciperna finns nedtecknade i ett dokument från 1975. Det är alltså väldigt gamla regler och väldigt gamla principer vi har att göra med. Man bör dock beakta att ingenting har direkt hänt på den här fronten sedan 1975. Det är fortfarande samma säkerhetsprinciper som gäller nu som då, som i framtiden. Datorerna har ändrats, applikationerna har ändrats och nyttjandet har ändrats, men principerna är och förblir de samma. Jag har valt att inte översätta rubrikerna därför att om man skulle ha översatt rubrikerna skulle det troligen det bli missvisande om man översatte dem till svenska. Men nu kommer de i alla fall. Vi börjar med den första punkten, Economy of Mechanism. Det är väldigt viktigt att säkerhetsarkitekturen och implementeringen av säkerhetsarkitekturen blir överblickbar. Man ska alltid hålla säkerhetsarkitekturen så liten och enkel som möjligt. På ett sådant sätt så kan man granska hur den fungerar på ett mycket, mycket lättare sätt. Hur den här granskningen sker är ett kapitel i sig naturligtvis, men den omfattar i alla fall allt ifrån dokumentation, drift, underhåll, larmhantering och rutiner för hur man går tillväga när incidenter av olika slag kan inträffa. Hur sker spårbarheten? Hur är den tekniska kvaliteten och hur är kunskapsnivån hos personalen och så vidare? Vad det då gäller arkitekturen i sig är det viktigt att den här är begriplig därför att i den här arkitekturen finns det då beskrivligt hur man ska gå tillväga hela tiden. Att hålla säkerhetsarkitekturen så liten och enkel som möjligt är viktigt därför att det är först när något är litet och enkelt som vi kan se hur det fungerar och att det fungerar. Naturligtvis är det så att helheten på säkerhetsarkitekturen, den kan vara komplex. Hur stor och hur komplex helheten är tämligen oviktigt så länge vi kan bryta ner den här enheten i mindre detaljer och att vi kan undersöka den här mindre detaljen i sig. Om vi som exempel tar ett datorprogram så kan ju ett datorprogram vara otroligt stort och otroligt invecklad. Men man bör dock komma ihåg att alla datorprogram består av rad med kod. Dessa rader med kod är i sig en liten, liten beståndsdel. Raden är trots allt bara en endaste rad lång. Allt som är stort och invecklat kan man alltså alltid bryta ner i mindre enkla komponenter. Fail-safe defaults. Fail-safe defaults innebär att vi har alltid avsaknad av behörighet som utgångspunkt. När vi sätter upp en ny servertjänst så gör vi det ur den grundtacken att ingen ska ha åtkomst till den från början. Ingen ska ha rättighet att göra något på den här tjänsten till att börja med. När vi sedan märker att någon behöver ha åtkomst till den här servern, då kan vi öppna upp för det.
Att installera till exempel en serverdator och installera alla tänkbara olika servertjänster man kan komma på, därför att det kan eventuellt behövas någon gång i framtiden. Det är alltså fel väg att gå. Att istället installera precis det man behöver och sedan lägga på resten allt eftersom, det är rätt väg att gå. Om vi till exempel skapar oss en server för hemkataloger. Att börja med att ge ingen tillträde till hemkatalogen, det är rätt väg att börja med. När sedan person efter person börjar höra av sig och säga jag kommer inte åt min hemkatalog, ja, då kan vi öppna upp hemkataloganvändningen för just den här personen. Fail safe defaults innebär alltså att vi börjar med att låsa ner någonting fullständigt och sen öppnar vi upp allt eftersom vi märker att det behövs. Complete mediation innebär att alla de operationerna som man vill göra på ett system måste alltid kontrolleras med avseende på behörigheten. Det vill säga, varje gång någon operation ska utföras måste det alltid kontrolleras att den som avser att göra operationen har behörighet att göra det. För en webbsajt skulle vi kunna ta det här exemplet. För att få åtkomst till webbsajten behöver man kanske bara surfa till den. Men för att få åtkomst till att exempelvis göra inlägg på en sajt, då måste man logga in först. Där har vi då första nivån av complete mediation. Man behöver att autentisera sig för att komma åt resurserna. Väl inloggad i systemet vill man då skriva sitt inlägg. Vi kommer nu ihåg att inlägg var något som enbart kunde skrivas av autentiserade personer. Inläggningsrutinen i det här webbsystemet bör alltså kontrollera att användaren som vill skriva ett inlägg är autentiserad. Vi kan inte bara lita på att om man väl har loggat in i ett system så är man inloggad och då får göra allt. Det man bör komma ihåg är att för varje detalj i det här systemet, för varje sak som ska utföras som kräver administrativa rättigheter, måste vi kontrollera att personen som vill göra dessa administrativa saker har rättighet att göra det. Open design. Open design bygger på att man aldrig någonsin ska använda security by obscurity som grundmall. Man ska aldrig använda en hemligstämplad systemdesign. Det viktiga är att man alltid försöker att ha en öppenhet gentemot säkerhetsarbete. Det är inte i hemlighållandet av hur det fungerar som säkerheten ligger. Det ligger på ett annat plan. Man har försökt sig på security by obscurity i många olika fall. Det finns till exempel operativsystem som inte har en öppen källkod. I denna operativsystem eller i dessa operativsystem har man då upptäckt att man på ett flertal ställen har osäkra lösningar för saker och ting. Det man hoppas på är att dessa osäkra lösningar genom sin källkod inte ska komma allmänheten till kännedom och man försöker och hoppas på att hålla de dåliga mekanismerna inlåsta så att säga. Ett betydligt bättre sätt skulle vara att vara öppen med hur något ser ut och göra säkerhetsmekanismerna så pass starka att även om systemet i sig är öppet förblir det ändå ett säkert system. Man behöver naturligtvis inte gå till överdrift med det här och till exempel publicera företagets interna nätverksarkitektur eller deklarera vilka autentiseringssystem och krypteringsalgoritmer man använder inom företaget. Men man ska i alla fall se till att säkerhetsarbetet ska bedrivas på ett sådant sätt att all information skulle kunna komma i orätta händer och trots det skulle ändå företagets system vara säkra. Man ska alltså kunna gå hem
och sova lugnt, även om man vet att just den här dagen var det någon som hade tagit sig in på företaget och publicerat allt om vårt företag på någon elakartad sajt. Separation of privilege. Det kan innebära att man har till exempel två olika villkor som måste vara uppfyllda för att man ska kunna öppna upp ett låst system. Kanske måste man dels komma in genom en speciell dörr och dels logga in på en dator. Att genomföra separation of privilege för att uppnå en säkerhetsarkitektur är en mycket god idé. Att till exempel separera olika känslig information ifrån vartannat är också en bra idé. Att kanske ha en specifik server som har hand om säkra internetanslutningar och en annan webbserver som har hand om publika internetanslutningar. Det kan vara ett bra exempel på vad separation of privilege är för något. Ett annat exempel på separation of privilege kan man se i filmer där man ska avfyra nukleära missiler. Man behöver då normalt sett två stycken olika personers nycklar i låsen för att kunna skjuta iväg en missil. Least privilege. Principle of least privilege innebär helt enkelt att inget program eller ingen användare ska ha mer behörighet än man egentligen behöver för att kunna utföra sitt arbete. Exempel på det här. En person som arbetar som, låt oss säga, lärare på en högskola ska eller bör inte ha tillgång till skolans serverrum. Personen som är lärare på högskola har funktionen lärare och bör således ha tillträde till de ställen på arbetsplatsen dit en lärare har tillträde. Till dessa ställen hör inte serverrum och inte städskrubbar heller för den delen. Att låta till exempel en webbserver köra som en rotanvändare är heller ingen bra idé. En webbserver behöver inte köra som en rotanvändare och därför ska inte en webbserver köra som en rotanvändare. Man bör också se till att ta bort rättigheter i efterhand som inte längre behövs. Att till exempel ha en konsult inhyrd på ett företag för att utföra något säkerhetskritiskt arbete. När den här konsulten sedan slutar är det viktigt att se till att alla lösenord, till exempel den här konsulten kom i kontakt med, att de ändras. Därför att när konsulten inte längre är anställd på vårt företag för att utföra det här arbetet så behöver han heller inte längre ha access till våra system. Least common mechanism innebär det att vi ska minimera antalet delade resurser av olika slag. Om vi skriver programkod till exempel så ska vi minimera antalet variabler som flera funktioner kan komma åt, så kallade globala variabler. Om vi har kritiska tjänster så ska vi se till att dessa kritiska tjänster exekverar i egna minnesområden på datorn. Att ha till exempel en VMware-installation med 10 olika säkerhetskritiska operativsystem körande är kanske inte den bästa lösningen. Därför att i en VMware-miljö har vi trots allt bara en fysisk maskin. Även om VMware är väldigt duktig på att separera dessa virtuella datorer ifrån varandra finns ändå alltid möjligheten att kunna komma in i någon annans adressutrymme och göra saker. Least common mechanism innebär helt enkelt att vi ska minimera antalet variabler, minnesutrymmen och resurser som processer kan tänkas använda. Genom att använda least common mechanism minimerar vi helt enkelt risken att information av olika slag kan läcka ut till ställen där det egentligen inte hör hemma. Psychological acceptability innebär att alla de säkerhetsfunktioner vi använder oss av, de ska vara accepterbara av användarna.
Man ska aldrig underskatta hur listig en användare egentligen kan vara. Om vi till exempel väljer att ha säkerheten på en obskyr nivå kommer garanterat alla våra användare att bli smarta. Det kommer att spridas ett rykte i användarnas eller bland användarna som leder oss fram till något visst. På vår egen skola, exempelvis för en del år sedan, valde de att höja priset för utskrifter. Användarna, det vill säga studenterna, som pratade med varandra, upptäckte att utifrån biblioteket så fanns möjligheten att skriva ut gratis. Det vill säga, om man skrev ut från biblioteksdatorn så kostade det inget. Helt plötsligt, av naturliga skäl, blev biblioteksdatorn väldigt välnyttjad bland studenterna. Psychological acceptability handlar helt enkelt om att man ska hålla säkerhetsmekanismer på en så pass nivå att användarna av systemet är med på noterna. Att till exempel sätta alldeles för hårda krav på lösenorden kommer bara att medföra att man får post-it-lappar under tangentbordet, alternativt på skärmen. I början här så drog vi ju ett exempel där vi jämförde säkerheten i ett hus med säkerheten som finns i ett datasystem. Och vi kom väl fram till att det här var egentligen ett felaktigt sätt att dra liknelser mellan. Av den enkla anledningen att de här två konstruktionerna, säkerheten i ett hus och säkerheten i ett datasystem, de bygger på två väldigt olika paradigmer. Ett hus. Ja, ett hus bygger man ju utifrån en uppsättning med ritningar och instruktioner. Ett datorprogram. Ja, där är ju instruktionerna i sig som blir datorprogrammet. På ett hus så är det instruktionerna som berättar hur man gör huset, medan på ett datorsystem så är det instruktionerna som är systemet. Detta och många andra anledningar är anledningen till att man kan inte ha samma tankemönster när man tänker på fysiska saker som när man tänker på datasäkerhet. Det är ofantligt sällan man kan översätta ett verkligt problem till ett datasäkerhetsproblem och få de här att jobba tillsammans. Om vi ska utveckla något nytt programvara, något nytt mjukvaru system av något slag, så kan vi inte göra det här med gamla hederliga ingenjörsprinciper och ingenjörsmetoder. Vi måste använda oss av utvecklingsmetoder just anpassade för hur man utvecklar just datorprogram eller mjukvarusystem. Hur ser då våran skurk ut? Ja, när man letar efter en skurk i IT-säkerhetssammanhang så kan det ju vara bra att veta hur ser skurken ut. Professor och brottsforskare Leif GW Persson har i ett ganska brett material utrett hur IT-relaterade brott i Sverige fungerar. Och det här arbetet ledde fram till att Leif GW Persson delade in IT-brottslingar i fyra kategorier. De här kategorierna kan vi kalla Bror Duktig, Hacken, Spionen och Bedragaren. Tänkte nu vi skulle gå igenom de här fyra kategorierna och titta på vad det är för brottslingar vi har att göra med. Vi börjar med den första typen, Bror Duktig. Bror Duktig är en brottsling som kan ställa till med enorm skada för företaget. Han gör det dock inte för personlig vinnings skull. Bror Duktig har ofta företagets bästa i sina ögon, men det sättet han gör det på är inte riktigt acceptabelt. Normalt så är Bror Duktig en ung och välutbildad man. Och enligt Leif GW Persson i alla fall så har han ett stort behov att bevisa hela tiden hur klipsk han är.
Bror Duktig är en person som gärna vill förbättra företaget. Han vill gärna göra företaget så bra som möjligt. Han är dock inte lika noga räknad med vem han berättar sina planer och sina idéer för. Om Bror Duktig sätter sig ner med största konkurrenten och diskuterar djupt ingående planer är det något som definitivt kan skada företaget stort, men Bror Duktig som utför handledningen är väldigt sällan medveten om att han faktiskt utsätter företaget för en stor skada. Sådan är Bror Duktig. Nästa kategori av IT-brottsling är den klassiska hackern. En hacker är en person som vi nu för tiden inte ser så hemskt mycket av. De som vi förr såg som hackers på 90-talet, de har numera oftast blivit någon av de andra typerna. Den klassiska hackern har synsättet att för honom är det just det tekniska systemet som är målet. Att kunna ta sig in någonstans, att kunna efteråt klappa sig på bröstet och säga "jag var där", det är det som är målet för den här kategorin. Hacken gör det sällan eller aldrig för personlig ekonomisk vinnings skull, utan snarare för att egot ska få sig en boost i rätt riktning. Hacken är som sagt inte en person vi ofta stöter på längre. Han har normalt sett flutit in i några av de andra kategorierna. Dock existerar fortfarande hacken och kan ställa till med skada även om inte skadan i sig är målet. Spionen är den person vars enda mål är att komma över information. Ett exempel på en spion skulle kunna tänkas vara någon som hackar en webbsajt för att få reda på massvis med personers inloggningsnamn och inloggningslösenord. Det kan också vara en anställd som på sista dagen på arbetet väljer att kopiera hela företagets interna hårddiskar till en portabel enhet för att kunna ta med sig ut på arbetsmarknaden för att eventuellt kunna boosta upp lönen en del. Spionen är alltså en person som försöker komma över information, normalt sett för egen vinnings skull. Det finns en annan typ av spion också. Vi kan kalla det här för den nyfikna spionen. Den nyfikna spionen är en spion som kanske har åtkomst till en del databaser och en del viktig information och för att stilla sin egen nyfikenhet väljer att kontrollera det här lite noggrannare. Ett exempel kan vara polisaspiranten som har missbrukat polisens person- och belastningsregister. Andra exempel kan vara kommunalt anställda människor som vill kolla upp vilka personer som har skilt sig i veckan för att kunna sprida skvaller och så vidare. Alla de här är personer Leif GW Persson klassar som spioner. Bedragaren då till slut. Bedragaren är enligt Leif GW Persson den vanligaste IT-brottslingen av idag. Det bedragaren är ute efter är pengar. Många hackers har istället blivit bedragare av idag. En hacker från förr ville oftast krascha någon webbsajt eller något liknande bara för sitt eget egos skull. Många utav hackers har idag istället blivit bedragare. Bedragare har i olika former alltid funnits. Bedragare har till exempel rånat banker och så vidare och så vidare. Men enda anledningen till att vi i kategorin IT-brottslingar har en bedragare är bara den att IT har blivit den nya grunden för hur man genomför många olika former av transaktioner idag.
Banker av olika slag är specialister på transaktioner. Förr i världen så skulle banken gjort transaktioner genom en diligens på häst och vagn. Nu för tiden så görs det här i digital form istället. Bedragaren har alltid funnits med i bakgrunden. För länge sedan så överkapade den här bedragaren den hästdragna diligensen. Därefter så började bedragaren att spränga värdetransportbilar och nu för tiden så ser han till att genom TCP/IP begå sina brott. Det här är alltså inte någon typisk IT-brottsling, men normalt sett så handlar det i alla fall om en person som är i någon slags konflikt med sig själv av något slag eller befinner sig i en stark ekonomisk knipa. Så, där har vi dem. De fyra olika kategorierna av IT-brottslingar, allt enligt Leif GW Persson. Jag hoppas att föreläsningen har varit till er belåtenhet och nu är det Will som kommer att ta över nästkommande föreläsningar i kursen. Det är Will som kommer att hålla hand om säkerhetsbiten som handlar just om webbsäkerhet. Jag hoppas att ni har lärt er något idag och att ni har haft en njutsam stund med föreläsningarna hittills i kursen. Tack för mig!